det som backar med ni vill här på Konami's Epic. Idag så ska vi köra lite Epic Minigames här med Jammy. Det börjar. Nästa minispel kommer att väljas om 7 sekunder. Det är jättebra att det här är på svenska också. I like. Jag har typ aldrig kört Epic Minigames. Men okej, okay. försvara statyn. Vi ska försvara statyn nu. Nu. Oj. Teleportera spelare om 5 sekunder. Haha. Ja. Köp VIP. Vad är det? Hur mycket kostar det då? Jag vill inte köpa det för 500 Robux. Okej, okay. Skydda statyn. Men hur ska vi skydda den? Ska vi skydda den från Loch Ness eller? Nej, det var ett husdjur. Wow! Aha. Vänta, det kommer ju sprutor här. What? Nej. Alltså hur ska man göra det där? Ska man offra sig själv eller? Jag vet inte. Okej. Jag pekar finger. Men fy, ja du pekar i alla fall inte det fingret. Hejsan! Okej, utbrott, oljeplattform, bana av Egg the Penguin. What? Okej! Egget, om du ser det här, jag tror du blir glad. Alltså. Ägg upp, kolla på den här videon. Okej, okay, gör det. Sätta zombie! Sätta zombie! Okej, okej! Kan zombies klättra? Kan zombies klättra? Jag förut. Kan zombies klättra? Kan zombies klättra? Ja. Åh nej. Åh oh, nej. Du kommer aldrig ta mig här, zombien! Okej, okay, utbrottet har redan börjat. Jag är zombie. Nej! Nej, Jag menar! Nej! Jag kommer jaga dig. Nej, men nej! Men du får inte mig. Ditt zombieblod är gott. Nej, ska jag bara. What? Ja! Nej. Ja! Jag klarar mig! Vi har rest! Woho! Åh oh, nej, jag hittade dig. Ja! Jag klarar mig! Ja, jag var den enda! Woho! Du var den enda jag skrev. Woho! Okej, körfällshoppning! Oj, det där tror jag är svårt. Jag kan prata! Åh nej! Körfällsövning, jaha. Man ska hoppa på bilarna och tas över, men får inte hamna på... Ja, på vägen. Jag tänkte väl. Jag dog. Ja, jag såg det. Okej, det här är inte jag så svårt. Jag pekar finger. Okej. I'm making my way through the jungle. Nej, okej. Jag låter kanot. Eller inte kanot. I did it! Jag gjorde det! Slog en bomb. Jag klarade det! Du har bara två vinnare och du är en av dem. Woohoo! Jag vill åka iväg! Hallå! Solen flyger över dig. Pooh! Wow! Nej! Är det spliff? Jaha, oj. Va? Det är jag väl? Nej, inte här. Jo. Jag tror för mycket spelare i olika omgångar. Eller olika spelare på olika ställen. Ja, jag är ju på den här... Oj, jag ramlade ur min is. Nej, jag ramlade av den. Gjorde jag med? Nu får jag springa. Åh, oh, ja, jag fick en. Jag fick tillbaka en. Jag gjorde det! Haha!
Jag kom igenom! Nej, gick i slutet. Fyra med av. Jag vann! Ja! Jag vann. Laxa. Da-da-da. Men det här spelet, är det, det är inte bara på svenska, va? Det här spelet är inte bara på svenska. Åh nej! Flygbrott som hjärta har det! Okej, jag har aldrig... Jag har aldrig kört där. Jag har aldrig kört där, jag blir där! Jaha, det är inte du. Oj! Wow! Ska man hoppa? Ja. Och de kommer snurra. Så du ska bara hålla dig kvar? Ska du bara hålla dig kvar på ditt klot? Jaha. Okej, jag vet inte vad man ska göra. Ska jag bara hoppa bakåt eller? Jaha. Alltså det här är svårt. Här är det svårt. Varför glömmer jag typ hela tiden när vi spelar in en video när vi gör det? Ingen aning. Du kanske inte är van. Alltså det bara fortsätter i all oändlighet. Jag vill söka på några andra youtubers. Om den här kanalen blir jättekänd. Då kommer jag What? Ja! Jag vann! Nej. Woo! Hur fan vill jag vinna? Jag vet inte. Du har vunnit en gång på det där is... Grejmojt. Ja, det ja. Ja, men jag ska vinna flest gånger såklart! Nej, inte slottskap! Nej! Alltså, jag har inte kört där, men jag vet vad det är. Det är rött mot blått, och det blir inte kul! Snälla, får vi samma lag nu? Ja, jag hoppas vi får samma lag faktiskt. Jag med. Jag är röd. Jag är blå, vad du? Röd. Nej! Nej, men varför? Jag försöker döda dig, du försöker döda oss. Jaha. Okej! Vi är spartaner! Vi är spartaner! Spartanerna kommer! Alltså om jag bara är smart så... Jag dödade några men jag är skadad. Okej, alltså om jag bara är smart här. Så då kommer jag överleva. And I like that. 'Cause that is fancy. And I like fancy things. Ja! Yeah! Vi vann! De rädda vann! De tog in. Hårtorkskamp! Hårtorkskamp! Varför? Va? Det stod mitt i spelet. Jaha. Ja, men... Vänta, vad är en hårtorkskamp egentligen? Jag går upp på kullen här. Hej, Lognes! Vänta, va? Jaha, har jag en hårtork? Nej! Jag ska ta alla. Jag håller mig borta! Jag håller mig borta! Jag dog! Nej! Jag dog! Jag ska spektera dig. Jag ska spektata dig. Men trädet är också som sköld. För då träffar en trädet innan man träffar sköld. Ja. Eller slå på trädet och skjuta ut. Kan du bara hoppa ner sen? Alltså det där är så synd. Det där är inte okej. Det var första rundan som jag förlorade. Tror jag. Det var inte mitt fel att jag dog. Nej. Eller ja, det var andra rundan som jag förlorade. Första rundan som vi körde förlorade jag också. Klippkantskaos!
okej. Okay. Jaha, det är det här. Jag står på den gula. Jag står på den grå. Vart är vi? Vad där är. Okej, okay. Röd är farlig. Nej, jag gick ner. Okej. Okay. Gul är farlig. Rosa är farlig. Jaha. Ja. Nej! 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 Matteo, ja. Visste inte du att jag körde på min telefon? Nej, det visste jag inte. Nej, jag har varit mycket med att jag spelar med att köra på datorn. Åh, oh. Oh, alltså. Jag lämnar 66 i det här. Nivå 8 står det. Och jag är nivå 3. Det var en som ja, vann. Elinta 5, 7, 6. Bra gjort. Vattnet kommer börja stiga om 6 sekunder. Gå in i ett av dem. Jag går in i röd. Alla går in i röda. Typ alla. Det är då den här ramlar. Blå fylls upp. Okej, vi överlevde. Det borde ju inte bli blå igen. Så därför går jag till blå. Det kan bli blå igen. Ja, men det är inte lika stor chans. Tänker jag. Jag vill ner. Nej, blå fylls upp. Ja. Nej, jag dog bara för att du var blå. Nej! Vänta, har du Halloween-godis och låter såhär nom nom nom? Nej, jag hade en nom nom nom. Alltså, hon har Halloween-godis, det är sommar! Ah, det är sommar. Vänta, jag ska välja. Nej, jag tänker inte betala 14 Robux för att få välja det. Slagskeppstrid. Jag hoppas vi hamnar på samma lag. Ja, två blåa. Blå är bäst. Fast röd var ju bäst. Men ja, jag gillar blå mer än röd. That's how it is. Röd! Nej, jag är röd. Jag med! Okej, bra. Ja, Ultramatti, Jammis. Ja, vad bra! Det funkar här. Ingen aning. Jag har blivit skjuten. Jag håller på att plocka bort dem alla. Hur mycket liv har min båt? Min är 100% för jag typ någonting. Ja, nu fattar man ju. Man trycker på skärmen för att skjuta. Okej. Okay. Yes, I did hit you. Fiende eliminerad. Jag dog också. Nej! Striden kommer sluta om 68 sekunder. Eliminera av det motståndade laget. Inte jättebra översatt men sure. Oh. Alltså den här båten här, den bara drar. Det blåa laget vinner kvar mot en. Åh, blå vän! Ah! Kollar på ingen. Men vem är ingen då? Laser tag, är det alla mot alla? Nej,
Är det alla mot alla? Va? Är det alla mot alla? Jag tror det. Spliff! Spliff! Åh oh, nej. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Camilla, nej. Hej, Matteus. Hej. Nej, det ska du inte. Wow, wow, wow. Ja, vi teamar. Egentligen får man inte teama i spelet, men vi gör ändå. Ja, vi är smarta. Hejo, hejo. Hejo. Gata, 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 ole, yo, yo. Alla som dör, de återupplivas. Jaha, ja, det var lite surt. Det är bara de som dödar mest människor som vinner. Det är dog. En gång, har du dött? Nej. Jaha, jag dödde någon i luften. Nej! Nej, jag dör hela tiden. Nej, nu dog jag! Nej, jag dör av att bara hoppa. Eller någonting. What? Alla skjuter mig bara för att jag skjuter så många. Nej, det här är ju fusk. Jag hinner inte göra någonting. Sorry att jag är tyst nu, men jag är fokuserad. Och då blir man tyst. Jag verkar vara lite mer fokuserad. Wow! I don't wanna die. I don't wanna die. Vänta. Okej. Okay. Oh, jag vann! Ja! Ja! Ho! Jag vann inte. Jag dödade alltså många. Plattformsrisk! Okej. Aj. Jag har frågat er, gillar ni att jag är med på de här videorna eller? Åh, säg det. Åh, jag är här uppe. Han är ensam. Jag ska jag göra så att ni inte dör eller? Och jag dog. Och inte in i de blåa rören. Ska jag döda er eller ska jag göra så att ni överlever? De blåa rören ska döda. Jaha. Okej. Okay. Ja, ofta jag fick styra. Va? Jag får styra. Nej. Vänta, man kan inte gå och styra. Nej, men jag menar jag får styra. Ja, okej. Okay. Jag styr plattformen. Jag trodde du menade att man som avlevde. Jaha. Men, nej, det menar jag inte. Ska vi se. Bra gjort! Haha, jag vann! Jag kunde inte dö, men jag vann! Haha! Ja, jag vet, alltså, jag är bra på Epic Minigames, alltså det är... Tack så att ni skjuter! Lagarbetsutmaningen, fort, bana av och logist. Jag vill åka båten! Okej, vänta. Blå, röd. Blå. Jag blev röd. Nej, du är död inte. Nej, vänta. Ska vi... Va? Vad ska vi göra? Jag går till... Nej, jag dog. Eller va? Nej, okej, jag överlevde. Jag ramlade ner, men... Eller man överlevde fast man dör. Ja, eller det kanske... Ja. Och jag gillar den här obbin. Jag fattar inte grejen med obbin, men okej. Vad är det man ska göra? Jag vet inte. Om jag dör. Wow! Jag tror att om man dör så får man bara börja om. Okej, det är... Har vi samma obby? Eller? Nej. Okej, då är jag här uppe.
Åh, vänta, ska jag trycka på den här gröna knappen? Jag vet inte. Nu tryckte han på den. Ja, ah, det är okej. Mitt rekord är bara första hobbyn. Okej. Okay. Ah, ska jag dit bort nu? I understand. Ja, jag tror att den som får längst hobby som vinner. Ah, okej. Okay. Okej, okay. Alla fick klubb på okay. Tid. Okej. Okay. ingen tror jag. Men hörni, jag tror att det var slutet för den här videon. Så tack för att ni kollade, hoppas det var kul. Om du är det så glöm inte att... Jag glömmer inte bort att ge en like på den här videon. Och prenumerera sånt du missar när jag lägger upp fler videos. Vill man inte göra. Sen också slå på notisklockan också. Så ni får notifikationer till när jag lägger upp nya videor. För det är kul. Nu har jag en sak till att säga. Till nästa gång, det är jag som Mackan och du är... Yummy! Hej då! Oj, oj, oj. Hej då.